Ja. Skål och tack. Skål för att du det. Kom. Jag gillar mest med Gunilla. Hon säger vad hon tycker och tänker och hon bryr sig inte. Hon är ju väldigt speciell. Hon är ju inte en elak person. Hon är ju inte ett pucko. På glampingen Gunilla så satt ni länge och pratade med tjejerna. Och jag vill bara dela en hemlighet med dig. Vet du varför inte jag var med? Nej, tala om. Du åkte hem. Nej, om jag säger det nu, du får inte säga till någon. Det är rätt roligt att berätta en hemlighet när hela svenska folket ser. Anledningen varför inte jag var med, det är bara för att jag ringde efter David. Jag vet inte. Så han kom? Han kom i smäng! Vad härligt. Anledningen varför jag egentligen gjorde det, för att se om Gunilla kan hålla en hemlighet. Det är inte bara i Sverige som ser oss, utan även Norge och Finland. Så det tror inte att det kan vara hemligt så länge. Bra att du gjorde som du gjorde då. För jag hade ingen David att ringa till. Jag tror att hon genuint gillar mig för att jag är en likable person.